Med oss har vi Kerstin Lundgren från Centerpartiet som är utrikespolitisk talesperson. Och dessutom så är du från Södertälje så du känner dig hemma här. Absolut. Ja. I ditt tal så gick du, berörde du det som pågår naturligtvis i Mellanöstern och de tråkigheter och folkmord och övergrepp som IS och Daesh bedriver och som med brott mot mänskligheten. Men frizoner och att skicka vapen till grupper där, det tyckte du inte var någon bra lösning. Kan du utveckla varför? Ja, att sända vapen är ju någonting som vissa tycker att man ska göra. Att beväpna den ena gruppen eller den andra gruppen. Men det riskerar ju bara leda till att vi fyller på vapenförråden. Det är inte brist på vapen i området. Det är brist på lösningar och det är brist på de som står upp för mänskliga rättigheter. När vi pratar om till exempel att beväpna kurderna så vet vi att den assyriska gruppen upplever sig hotade. Och det finns ingen garanti för att våra vapen inte används till exempel mot den assyriska gruppen. När vi pratar frizoner så är det dels en frizon på Nineveslätten som vi har sett tidigare. Frizoner i Irak som iranska grupper hade som inte har fungerat. Vi såg det i det forna Jugoslavien med folkmord som ett resultat därför att man inte klarade att hävda. Tänker du på Srebrenica och där holländska soldater? Ja, precis, precis. Vi har sett det också i Rwanda där vi hade FN-soldater men som inte klarade att hålla emot. Vi ser också att Erdogan talar om en skyddad zon som han vill bygga på gränsen mot mellan Syrien och Turkiet. Och det finns många som försöker på det sättet agera. Det som krävs är en lösning som tar vara på minoriteternas olikheter och rättigheter. Och det gör vi inte med osäkra så kallade skyddade zoner. Okej. Du nämnde också Amnestys rapport om Peshmergas övergrepp mot assyriska byar och arabiska och andra. Och du ska träffa deras representant. Talman är det du? Ja, han kommer hit. Vad kommer du säga till honom då? Jag kommer att ta upp den typen av rapporter och säga att vi läser och vi ser. Och det är inte okej. Övergrepp, oavsett vem som begår övergrepp, måste utredas och måste ställas till rätta så att de som har gjort dem får sitt straff. Och det gäller också kurderna om de begår övergrepp på till exempel assyriska byar i Kurdistan eller i närheten av Kurdistan. Okej, tack så mycket Kerstin. Tack.